Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Vi ber. O Gud, du som genom din ande upplyser våra hjärtan, led oss på vår väg genom livet så att vi alltid tänker och handlar rätt och lever efter din vilja. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Evangelietexten för den åttonde söndagen efter trefaldighet hämtade från Matteus evangeliets sjunde kapitel. Jesus sa, gå in genom den trånga porten. Ty den port är vid och den väg är bred som leder till fördärvet. Och det är många som går in genom den. Men den port är trång och den väg är smal som leder till livet. Och det är få som finner den. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Öppna ditt hjärta för Gud och ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.